matchens highlights, powered by Åbro. Lös touch från Beimo, AIK kan starta anfall. Han studsar fram mot Almtorp och så skottet i mål! Jesper Frödén! Drömstart för AIK. 1:20 spelat. Och AIK i storslagen form och får en kanonstart också på den här matchen. Det tveksamheter går väldigt långsamt i beslutsfattandet, men Almtorp löser det där med bravur. Almtorp och så kommer ett läge för Jakobs! Jakobs mot sin tidigare klubb och 2-0 för AIK. Stefan Johansson. Och då har AIK kunnat lyfta upp spelet lite. Dräller Engstrand. Frödén i mål! Han är tvåmålsskytt. Allt går vägen nu för AIK. Och 3-0. Henne Frödén vallar in pucken. Pierre Engvall. Så AIKs farliga tredje kedja inne. Almtorp. Frödén. Och så Jakobs. Frödén i mål. Hattrick från Jesper Frödén. Vilken kväll för honom. Och nu slår han till på nytt. Och 14:e målet för säsongen. Och ja, vilken match här för Jesper Frödén. Ja, AIK tar 8:e segern i rad och ångar på och skickar tydliga signaler om att man kommer bli att räkna med i slutspelserien.